Degerfors som fallit hem som vi trodde. Här kommer Torsten Böhm. När Pablo Pilonen Sarche står på rätt plats framför mål. Ja, det var glädjande att se, för inledningen av anfallet var lite förra året, fick man känsla av. Lite trevande. Sen exploderade de. Torsten Böhm, den här spelaren som jag har berömt i försången i förra matchen också. Mycket, mycket bra idé. Läggspelat och riktigt känsligt inlägg. Sen är det mer än lovligt passivt, tycker jag, från Degerfors försvaret. Den här första ytan får man inte alls upp markering nära nog. Det avslutar i Pavlo på ett ypperligt sätt. Alla är att bryta den där. Utan att de ville fylla på med den andra. Kolla Solis löpare läget. Riktigt bra fångat också. Det är Torsten Böhm står i passningen. Inga fel heller på den vändningen avslutet. Klass! Det här är inte superrättan klass. Det här är allt första minst. Återigen också Torsten Böhms passning. Riktigt bra fångat. Han har sett fångat med att han såg den. Och han med och släppar den också. Men den studsar ändå rätt till Torsten Böhm. Och här Fure! Ja, det var skönt, tror jag, att just han för målet fanns en del. Han var i några matcher för sig riktigt bra. Var inte alls bra för det här mötet här med Syrskan. Återigen är det dock lite naivt försvarsspel som leder fram till det. Bra avslut, absolut. Bra agerat från Hammarby. Men när Degerfors har möjlighet här att spela bort bollen så är man lite flottriga. Och Söder, jag gillar ambitionsnivån att försöka spela sig ur, men idag har man blivit väldigt hårt straffade för det. Ja, kan komma mer. Här redan är Torsten med 7. Det gjorde han också väl förtjänt, Torsten Böhm. Han har inblandat i alla de andra tre målen och bränt in i målchanser. Han har ju mer än mycket tur på det skottet. För det såg ut som ett halvbra skott egentligen. Solli som spelar fram igen. Så Solli, Torsten Böhm, två assist var. Jenny Timisela. Oh, så läckert av Timisela. Och här har vi 5-0 för Hammarby. När Erik Gislensson följer med. Ja, det är också sparkapital att ha. För jag gillar de övriga spelarna i den positionen. Så Gislensson, det är han som är bäst av dem att sätta sig i tajmingen i djupledslöpen centralt. Både på inläggsspelarna som kommer att avsluta med huvudspelet och så på det sättet han gjorde här. Rennie har gjort det riktigt bra inom, tycker jag, med de här tillbaka spelen. Inget fel på Timiseras passning heller. Och det är mer än lovligt öppet i Degerfors försvaret. Ser vi också Samuelssons ovana att spela mittback. Han tittar val och glömmer helt bort försvar vilken yta det är. Kanske. Han blir för dålig hjälp också då av att man inte från Andreas Holmbergs sida var...